Jag gav hos mamma säger att jag går till konkurs. Det går inte att få saker att gå runt här ute. Du ska inte vara orolig. Det kommer lösa sig. Och då, vad är det som har hänt? Ja, det är sant att pappa har tjuvat pengar. Ja, det får vi inte ta för att inte göra någonting. Vi ska inte kris. Du ska kunna kolla så här. Åh, fan! Jag har dem. Vad sa du? Pengarna. De är kvar. Jag drar det på en gång. Arrendera bageriet. I skogen här på Lidingö. Det är allt som jag är skyldig. Du letar personal. Pengar i handen. Vet du, Lena, jag tror på mirakel. Stefan Kangas. Ja. De brukar kalla honom för Steffe. Solvalla Rån. Hanna Ryn. Jaha. Jävla farliga människor. Jag håller Stefan för det han gjorde av pengar. Han har inte sagt ett skit. Jag försöker få tag på din jävla snubb. Pengarna!